letar vad som helst. Det är det som är lite grann det roliga så här års. När det är så lite fåglar kvar, i alla fall i en sån här biotop, det är att just nu är liksom alla individer är intressanta, för det kan liksom vara vad som helst. På våren, senvåren så här, då på sensommar, då är det en massa ungar och sånt av fåglarna som häckar här. Men så här år så har ju de flesta flyttfåglar stuckit. Så att nu är det de fåglar som stryker omkring som kan hittas här, eller sånt som har helt enkelt flugit fel. Felflugna fåglar kan man ju också hitta i en sån här biotop. Här kommer en havsörn nu, och han kommer varje morgon och varje kväll. Han kommer ungefär 5-10 över 7 på morgonen kommer han. Och så kommer han ofta uppåt så här på kvällen igen. Det är förmodligen, det är ju flera individer. Jag kan ju se på dem att det är olika åldrar på dem, men det är ju just en individ som brukar komma så här dags. Och det är lite roligt. Det blir som ens vänner på något sätt. När jag var 15 år så cyklade jag runt Öland första gången i mitt liv. Jag har cyklat runt Öland flera gånger. Och då cyklade jag genom den här byn, och då såg den ju inte alls ut som den gör idag. Utan det var väldigt, väldigt, gav ett väldigt fattigt intryck, väldigt enkla hus, väldigt, ja, ursprungligt. Det var så mystiskt på något sätt, och jag blev så förälskad i byn. Så då tänkte jag att när jag en dag tjänar egna pengar, då ska jag köpa ett hus i Ösby. Alltså jag har hittat min plats, tror jag, på jorden. Det var en rödhake. Flyger iväg. Men man vet aldrig. Det kan vara vad som helst. Onkolog, jag är medicinsk onkolog. Vilket innebär att jag jobbar med cancersjukdomar. Jag träffar under dagarna patienter som får behandling för olika cancersjukdomar. Om hela den livssituation som patienten och patientens närstående kastas in i när man drabbas av en svår livshotande sjukdom. När jag kommer hem hit och sätter mig här och blickar ut över havet, så har jag ju de bästa förutsättningar för att tänka igenom i lugn och ro. Och på så vis också tänka klart kring en patient, tänka klart kring en familj. Att sitta så här och titta som det gör nu här, nu kommer det flera hundra vitkindade gäss här utanför fönstret. Att få sitta så här nu och titta på de här sträcken mot söder ger mig så mycket kraft. Redan när jag skrev på kontraktet bett om att få ta ut 2 av mina semesterveckor. Jag har ju lika mycket semester som alla andra, 6 veckor om året. Så tar jag alltid ut en vecka på våren, en vecka på hösten för att titta på fåglar då. Och de veckorna vet de att jag under inga omständigheter ger avkall på. De är viktiga för mig. Jag måste ut i någon dunge, jag måste gå ut i någon tångbank. Jag måste ha kikaren på mig för att jag ska få det här behovet tillgodosett liksom.
Idag njuter jag mycket mer av fåglarna, om individerna. Jag kan stå och njuta av ett fantastiskt höst- eller vårsträck ut över havet. Och njutningen betyder mer och mer för mig än själva vad ska jag säga, kryssandet och se så många arter som möjligt på en dag eller under en resa och så, utan att upplevelsen att få känna den här lyckokänslan, den här en slags själsro ger mig fågelskådandet, att få njuta av 40 000 vitkindade gäss som passerar en vacker höstdag. Det är kacklar över huset och så. Det är värt hur mycket som helst. Det slår med hästlängder en sällsynt fågel. Viss mån är jag väl en udda fågel därför att jag har gjort det här livsvalet att flytta till en utpost för att bo nära naturen och kunna titta på fåglar när jag inte arbetar. Och jag avstår från mycket genom att få bo så här och bo nära fåglarna och bo mitt i det här området som jag då har längtat till så många år. Så på så vis är jag väl en udda fågel. Jag bor här som kvinna på en ensamstående kvinna på en utpost. Det sitter en havsörn också ute på en sten här. Det sitter nästan alltid havsörnar här ute och spanar. Kommer det tiden fram så här? Det mat. Här. Ska jag försöka ta en bild på den. Genom tuben. Och ganska bra om man bara har lite tålamod. Där är gråsiska som låter där. Men det som lät här var snöspark. Riktigt fin. En snösiska. Ja, det var roligt. Det var en årsart. Ja, nu ligger jag lika med Kalle på Ölands års. Vad innebär det? I antal. Jag minns inte på rak arm. Typ 250 och sånt. En av de roligaste perioderna i mitt liv, alltså fältbiologerna, det var jättekul, och det var ju inte bara fåglar. Vi tittade ju på mossor och lavar och gräs och grodor och däggdjur. Sov ute och hade limnologiexkursioner och mossornas vänner och ja. Det var mycket. Men i alla fall fåglar. Ganska tidigt där. Till och med innan fältbiologerna där. Så kom jag ihåg att jag. När det blev vår. Längtade efter fågelsången. Och jag kunde komma på mig själv. Att ja, när jag låg i hängmattan. Och sådär, nu är det ju den fågeln som sjunger. Och det känner jag igen från förra året. Men vad är det för fågel? Så det var genom. Genom sången och locklätena som jag blev introducerad, kan man säga, till ornitologin. Och jag tycker fortfarande det är väldigt trevligt att vara ute och veta vad det är för fåglar man hör. Det är allt
alltid värt det att stå en stund och spana för det. Så nu ser jag då en gammal duvhökshanne som sitter och spanar en fjällvråk. Alfåglarna är oroliga här nere. En smålom kom flygande nyss. Domherrar, sidensmansar, grönfink, gråsiska. Här är vi var i Hultsfred förra helgen vid en fågellokal, vid en sjö uppe i ett fågeltorn. Och en promenad gick vi där och det var ju tyst. Jag tror vi hade en kungsfågel. Men här, så lyckligt lottad. Det händer hela tiden någonting. Även när det ser ut att vara stilla på fågelfronten så rör det sig på Öland. Ja, det är ju, känner sig väldigt rik och lyckligt lottad. Ja. Och det är klart att man, det blir mycket hemmaskåd. Man rör sig hemma vid. Man tycker att man behöver inte åka någonstans. Och sen vill man gärna hitta lite roligheter här hemma också. Jag tog en månad ledigt. Ett år och åkte hit ner och ringmärkte och var med i verksamheten på Ottenby. Och då var Peter där och hade utställning på Ottenby fågelstation. Eller museet där. Mm. Och då bodde jag ju på västkusten och så började vi träffas och han bodde i Hultsfred. Och också den här fältbiologin i bakgrunden så att och fågelintresset. Så vi pendlar ju mellan västkusten och Hultsfred och utflykter till Öland. Och så kom vi på det någon höst när vi var här att vi kan väl, ska vi ta och flytta hit? Börja om. Perfekt. Jag hade en blå kärrek också i morse. Titta, här sitter den och käkar. Ja, det är en gammal. Människor, jag tycker om kontakt och jag är ganska orädd. Naiv tycker en del. Jag är osteopat och utbildad mig i Göteborg, var färdig 92. Så jobbar jag på västkusten 10 år och så nu har jag jobbat här sedan vi kom hit. Osteopati är ju det är den ursprungliga av alla manuella alternativa mediciner där man jobbar med händerna som verktyg kan man säga. Både jag och Peter har ju ganska flexibla jobb så att har ju möjligheten ofta att ta en timma om det nu blir så ostliga vindar kanske att åka ner till havet eller vilket oftast handlar om då eller upp i någon buskage. Det går en sväng på allvaret. Men sen är det ju på helger såklart att vi åker ner till Ottenby eller det dagliga från huset här då. Vi, beroende på vad det är för årstid så erbjuds det olika fågelobservationer härifrån då. Så att vi har ju våran tomtlista, vad vi har sett för fåglar från tomten och där är man ju alltid alert. Så det är när man vaknar på morgonen så är det klart vad är det för väder, vad är det för vindar och vad kan de föra med sig. Alfågel är också en övervintrare som ligger och, ute till havs mest. Det är stora antal, alltså 10 000-tals längre ut. Kommer, såklart så ser man dem när de kommer närmare land, men det är stora områden i Östersjön som hyser enorma flockar med alfågel. Och
sällan ser man dem så här nära land. Så att den här är förmodligen dödsdömd. Fått olja på sig. Han tvättar sig, eller hon, för det vilda där. Det är inte ren. En fläck. Klibbar ihop dunet så det kommer in väta. Och de fryser ihjäl och svälter ihjäl. Men ju fler vi är som tittar och reagerar på och inventerar framförallt. Ha lite koll på vad det är för fåglar som normalt finns där jag bor och häckar här. Och att man reagerar på när det inte är så länge. Och vad är de där? Varför är det inte några tofsviper knappt kvar? Och att man blir engagerad i det här. För det är ju ofta en varning då att det är... Det står inte rätt till. Det kan vara något miljöhot. Och det har ju visat sig. Med, det behövs ju mycket statistik. Och på Otterby fågelstation och deras data som med åren kan ju faktiskt kan visa på nedgångar. Man tar ju blodprover och DNA ibland också och får reda på att det kan vara olika miljöfaktorer då som gör att det är en förklaring till minskning. Kunna flyga, friheten. Och sen det här mysteriet som fascinerar mig ständigt. Att de flyttar så långt som de gör. Att för dem är det... Alltså de lever verkligen med livet som insats. Varje dag. Och framförallt. Ungfåglarna då när de ska göra sin första flyttning. Allt från stora rovfåglar till små kungsfåglar. Hur den här mekanismen fungerar. Att de vet vart de ska och att de gör det verkligen med livet som insats. Så de flesta dör ju. Fågelintresse började, det började nog ganska tidigt och det kom som en ganska naturlig del i min vardag, eller man ska säga, för båda mina föräldrar är väldigt naturintresserade och min pappa, ja, han är ju fågelskådare och så jag har väl följt med dem ut på söndag förmiddagarna eller sådär. Och det har känts väldigt naturligt också att vara ute eller åka och besöka något naturreservat till exempel eller någon naturplats. När jag liksom började med ringmärkning så startade väl det egentligen när dels kom vi i kontakt med fältbiologerna. Jag var ganska ung då och jag kände också att det var roligt att träffa likasinnade. Det kanske inte var så där jättekul helt plötsligt att bara följa med min pappa eller båda föräldrarna ut någonstans. Utan att jag kanske ville dels göra någonting själv och sen hitta... andra att dela intresset med. Första gången jag var på Otterby var 2007. Och sen varje period. 2009, 10, 11. Och sen våren 2012. Och till och med sommaren 2012. Jag går från att ha jobbat som ringmärkare främst då till att helt plötsligt börja plugga och det livet som kommer med det. Det kan komma perioder där jag känner liksom att jag längtar ner till Öland. Det gör det absolut. En liten paus från Öland och nu gör jag det här för är jag för mycket kvar
med Öland, då kanske jag längtar lite för mycket ner dit och vill tillbaka igen. Så att jag har försökt att liksom distansiera mig lite på mitt sätt för att bättre, vad ska man säga, bättre hantera den här situationen. Just nu så pluggar jag på Konstfack. Jag går en femårig utbildning på lärarprogrammet inne på BI. Och jag är inne på mitt andra år nu. Och jag trivs väldigt bra här. Även om det inte är så mycket fåglar. Här utanför Konstfack så har jag ju sett duvhök flera gånger. Som har kommit och flygit förbi, och jag stod och väntade på någon vid Slussen för inte så länge sedan, och då kom den havsörn och flög över där. När jag pratade med några från klassen, då är det ju så här, finns det ens havsörn i stan eller på landet? Måste man inte åka ut till typ, ja, men till havet för att se det? Eller lite så här att många blir förvånade över vad som finns här och vad man kan se här. Där kommer det två skator. Eller tre. Det är liksom... Annars, nu är det väl mest de här lata gräsänderna. Som inte vill flyga söderut. Men nu... Här är stövfågel, till exempel. En blåmes eller talgoxe, tror jag det var. Så det finns ju. Man får bara ha lite tålamod eller så. Ja, en blåmes var det. Det uppfyller ett behov av att ägna sig åt någonting. Jag behöver... ibland behöver jag liksom... koppla bort vardagsliv och sen bara göra någonting som jag tycker är roligt. Och som jag som kan på något sätt drivkraft av något slag. Och det uppfyller ändå på sitt sätt det här fågelintresset. På flera aspekter också. Jag menar, om jag sitter och ska måla någonting och jag inte vet vad jag ska måla, då tänker jag hela tiden, ha, men vilken fågel ska jag måla? Jag kan känna mig lite udda i sammanhang när jag pratar med människor som inte är fågelintresserade. Min egen nördighet, kan man säga, när jag ibland pratar med andra människor, då känns det lite... Då känner jag ju ändå lite så här, jag och dem. Då får jag ändå den känslan. Och det har jag ju märkt nu, framförallt i Stockholm, att jag är väldigt olika på beroende på vem jag pratar med. Fågelskådare för mig någon form av... jag har lite svårt att sammankoppla mig själv med det ordet, för mig så står det ordet lite för mycket av någon person som jag inte kan identifiera mig med. Och jag tänker den klassiska typen av en fågelskådare, att det är liksom en gammal gubbe i jägarkläder, lite sådär helgrön, och även om man skulle vara inne i stan så har han sin fjällrävenbyxor och liksom... Jag vill inte identifiera mig med den bilden. Och då blir det också så här att jag inte vill kalla mig för fågelskådare. Det uppfyller någon form av behov hos mig på det sättet att... ja, men det är roligt, helt enkelt. Det är roligt. Nu har jag fastnat för fåglar och naturen. Det är jag väldigt glad för. Och det har ju också
naturligt med det, så ger ju också ett intresse för miljöfrågor och för liksom såna här frågor som framtiden, och att man vill ju ha kvar det man tycker om. Så tillgängligheten. Alltså i Stockholm finns liksom allting, om man säger. Behöver man köpa någonting eller vill man åka och titta på någonting? Det kan vara allt från, alltså om man bara vill gå på bio eller se en konsert eller vad som helst, så finns det i Stockholm. Och det blir aldrig något projekt. Alltså man kan bara åka in till centrum i princip. På Öland så blir allt man gör, det blir ett projekt. Och man ska kolla om det kan tajma in med om man till exempel ska åka in till Kalmar. Eller om man ska... hur det är med bil eller bussar. Allting, på något sätt så blir allting väldigt beroende av att man kan röra på sig någonstans.